45 sekunder. Sekunder. 15 sekunder. 6. Startbilen är i rörelse. Det är klart för start, lopp 6. Och de 12 ekipagen ur svängen cirka 100 meter kvar till start. Det var galopp innan bilen släppte för 12. Brilliant, Tilly, markförlust även 7, favorite. Snabb ut i täten, 4, Luminosity Gift. 4, Luminosity Gift till täten. Där bakom sedan 3, McElroy. 6, Global Edition. En bit ut även nummer 8, Summer Party. Ur den första svängen 4, Luminosity Gift. Ute i andra spår då, nummer 3, McElroy. 3, McElroy som också tar över täten. Kommer till 500 meter, kilometertiden 12,4. Utvändigt ledande då, nummer 8, Summer Party. Längre ner i andra spår som 2, 6, Global Edition. Fram som 3 på innen 5, Spicy Cider. Där finns längre ner i andra spår som 3, nummer 2, Olympus Steel. Fjärde utvändigt för 9, Bix X-Ray. Fjärde invändigt för ett H-Pine Mahara. Där finns i andra spår 10 Santi Solutions. Sist i fältet duon 11 Microburst 7 Favorite. 3 McElroy kommer till varvet på en 15,7. Med sällskap av utvändiga 8 Summer Party. Paret bakom 4 Luminosity Gift 6 Global Edition. Hästarna nu är ute på slutrundan. Tredje utvändigt för 2 Olympus Steel. Fjärde utvändigt 9 Big X-Ray. Femte utvändigt 10 Santis Illusion. Mindre än 900 meter kvar till mål för ledande 3 McElroy. 4 Luminosity Gift i ryggen. Tredje invändigt för 5 Spicy Cider. Samtidigt som de börjar röra på sig bakifrån. Det är 6 Global Edition som får med sig 2 Olympus Steel. 9 Big X-Ray. Ute på långsidan 1500 meter, kilometer den 16,0. För ledande 3 McElroy som strax ges in i slutsvängen. Har nu på utsidan nummer 6 i Global Edition i tredje spår fortsätter. 2 Olympus Steel, 9 Big X-Ray, mellanhästar 10 Santis Illusion. In i slutsvängen 3 McElroy fortsatt med grepp. Utvändigt 6 Global Edition, där bakom duon 2 Olympus Steel, 9 Big X-Ray. Inför upplopp, fortsatt grepp där framme för nummer 3, McElroy. På utsidan, 6 Global Edition. Här kommer 2 Olympus Steel. 3 McElroy invändigt. En bit ute i banan, 2 Olympus Steel. Närmar sig ju även nummer 9, Big X-Ray. 2 Olympus Steel, 9 Big X-Ray. 2 Olympus Steel. Yeah.
Resultat ifrån lopp 6. Här segrar nummer 2 Olympus Stil tillsammans med Rick Ebbinge. 2 nummer 9 Bix X-Ray Peter Untersteiner och 3 nummer 3 McElroy Thomas Urberg. Ordnet för den alltså 2.9.3 och segertiden 1.15.4. Ja, det är redan här. Rick Ebbinge, Olympus Stil. 3 år och bara bäst idag. Stort grattis! Tack så mycket. Vad säger du om loppet du fick med henne? Ja, jag fick bra lopp och min hästen kändes väldigt fin. Och så otroligt explosiv ut. Du vred på det. Du fick det där svaret som du ville ha. Ja, absolut. Ja, han gjorde riktigt bra idag. Det börjar rulla på nu igen. Det går bra nu. På sista dagarna har du tagit flera segrar. Ja, det kommer. Det kommer det. Stort grattis, Rick. Du ska fasta iväg. Tack. Rick Ebbinge har bråttom till nästa lopp. Han körde Olympus Stil till seger här i det här fördelstornloppet.